Och här kommer älvorna. Dansandes. Väldigt vackra mönster. Om ni var här uppe skulle ni se, ser jättefint ut. Och är jag så dum så jag täpper till det, då får vi ett övertryck i väldigt högt tryck får vi. En gång till. Vågar du? Du vågar vända på den. Man kan nämligen köra på husväggar och i källare och sånt där upp och ner. Det är lika bra.